Okej, jag ska alltså försöka ragga på dig och är full. Mm. Mm. Okej. Nej, men nu måste vi göra en scen av det här. Förlåt. Ah, okay. Var det redan dåligt? Jag är ändå rektör. Ja, okej. Okay. Nej, liksom, nej, men gå runt. Gå, du får gå runt här. Fan, det här skulle jag aldrig ha lagit. Gå runt soffan. Jag är full här. Eller, där har vi första problemet. Ah, ah. Inte liksom. Nej, förlåt. Utan försök att... Så här. Vänta, förlåt. Jag är inte bara full, jag kissar på mig också. Ja, så. Nej. Får jag bara fråga? Jag måste ha... Okej, och så ha min gin. Mm. Hur gammal är din karaktär? Oj. Alltså, 70 år. Jag måste vara lite yngre så. Ja. Mm. Ja, men nu är jag för. Shoot. Ja, men fan, det är ju allvarligt. Så jag är kanske jobbigt att det kommer fram så här, men... Lite. Ja, men alltså, så här, fan, jag har sett dig på tv. Jag tycker du är jävligt... jag tycker du är jävligt, jävligt bra. Eller bra, du är inte skitbra, men du är liksom... Tack. Du är liksom, du är inte bäst i solsidan, men liksom, du är rätt. Den har jag hört för. Du är rolig ibland så. Nej, men alltså du säger jag är gift liksom, så du behöver inte känna så här, jag är gift. Men vad så skönt. Skönt. Men så här, du, jag brukar säga det till min min fru. Ja. Så här, okay. Du är mitt frikort liksom. Jag bara, jag är Josefin Bornebos frikort. Hon bara, nej men fan. Vet du vem som inte är mitt frikort? Nej. David Hellenius. Nej men fan, det var ju onödigt. Ja, tack för hjälpen.